Alltså jag älskade hemkunskap i skolan. Det var riktigt bra. Okej. Här ser ni tjejer. 30% rabatt. Då drar man av procentsatsen och så får man ut vad det blir. Jag var bra i matematik, så här kan jag. Apropå Spanien tjejer, kolla här. Tortilla. Det heter egentligen tortilla och betyder tårta. Jag var bra i spanska i skolan. Kul va? Nu glömde jag plånboken i bilen. Hörrni, tjejer, så här, satt er ner och vänta på mig här så ska man kan få kvarsittning i skolan. Eller man kunde det förr, ni får inte det. Fast ni får det nu. Jag har inte fått, jag vet, vissa fick det.